Hallå. Var du fri? Ja. Hej. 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 Ja, det är bra på matte verkar som också. Tycker du att det var kul då? Mest jobbigt. Ja, var lite svårt att hänga med. För din rygg. Ja, jag hade aldrig gjort sån här zumba förut. Jag tyckte det var ganska svårt. Ja, men jag har lite problem med ryggen så det var extra svårt för mig. Ja, jag förstår. Men också är det bra att röra sig om man har lite ont. Så att man får igång cirkulationen, eller hur? Ja, jag tycker ni var jätteduktiga. Ni kämpade verkligen på allihopa. Nej, jag har faktiskt jag har problem här med att jag tycker jag har trängt mig. Jag ställer mig. Ja. Ja. Mitt i sommar. Du får ställa dig. Funkar det att koncentrera sig bra då? Ja. Du stryker knäna i bänken. Ja, det är viktigt. Lite långt på den där bänken. Det är suveränt. Ja, men tittar du på vad är din plats någonstans? Där borta, på hörnet. Ja, okej. Ja, det känns ju helt suveränt tycker jag. Känns verkligen som en framtidsgrej. Och jag har också så bättre balans. Ja, du har det också? Ja. Vi sitter ju stilla så himla mycket. Ja. Vet ni det? Att vi kan prata och i början känns det ganska konstigt. Ja. Man är inte van. Men nu
alla särskilt i vissa sammanhang, typ en Generation Pep-möte, då är det liksom helt naturligt att alla är så vana att vi gör så. Det kan jag tänka mig att det är samma sak med cyklarna här. I början kändes det säkert lite så här konstigt, men nu är det ju jättenormala. Ja, den ska vara till... Just det, jag provar det nu då. Nu går jag in i väggen här så det liksom får göra en lungräddning på den här snart. Jag har gått kurs i det, så det är lugnt. Ja, sticker ut åt alla lite hållplats och blir en sån här fin bukett. Vi har också en bok som vi tänkte överlämna, som är från Heby kommun, och det är sagor. Det är lite kameran, vi är generade.